谁的聪明谁白暗错了雷子就不来电到的香囊的上方没有那么无敌谁说我天说没连你无敌雷子Så var Tommy Sundberg och då är det de två som har kört in mest poäng som är ett av tvåan. Där har vi Filip Olsson på trean. Så var det hon som kom lite tokig in när de körde iväg. Robert Edström, Tommy Sundberg, Filip Olsson. Jimmy Jonsson och Mikael Hult. Ska Solberg kunna jaga i fatt? Det är dock inte lätt med Hedströms bil, snabba lilla bil. Ska vi få ytterligare en fullpoängare idag? Hallå. Ja, det ser bra ut på oavsett om Solberg eller Hedström är upp med en fullpoängare. Filip Olsson fightar samman med Jimmy Jonsson. Det är fortfarande Filip Olsson före. Här kommer Jimmy Jonsson på ytan. Och går väl förbi? Nej. Han kommer tom och då närmar sig Mikael Hult istället. Då är det helt öppet om tredjeplatsen. Det heter om han ångar på där framme. Robert Edström ser lika dockan upphängd i backspegeln som han sitter nålare i. Och då tar han utsteget före Tommy Sundberg. Andra platsen då till Barum Racing, första platsen till Rodo Racing. Och sen har vi då attack i kön när Mikael Hult tar sig. Där Håkan Johansson. Men han gör det sida vid sida och det är Kim Lilja som går till ledning. Och så är det väl Niklas Hansson som är tvåa. Och så har vi Patrik Nilsson också uppe. Och den som inte är med där uppe det är ju Micke Sörensen. Men det är tack Kim Lilja som har tillbaka planeringen där. Uppe på första plats Patrik Nilsson hänger på en tvåa. Men där kunde Micke Sörensen på det. Och Micke Sörensen på andra plats. Håkan Johansson har tillvägen. Han är just nu femma. Det här är ju snitt i. Christian Persson kommer och attackerar. Han är för Patrik Nilsson och vill förbi. Men Kim Lilja tar ju en bra resa så här långt. Kim Lilja. Före Micke Sörensen, Patrik Nilsson och så kommer Håkan Johansson. Christian Persson går bak. Niklas Hansson går också bakåt. Christian Persson femma, Niklas Hansson på sjätte plats. Och nu har de väl spritt ut sig lite. Kim Lilja har fått fart på rajorna. Och en fjärde och en tredje plats. Niklas Hansson kör på samma sätt som är kolla. Håkan Johansson har försökt komma i fatt, Micke Sörensen. Där har vi Kim Lilja i mål. Håkan Johansson, Patrik Nilsson, Christian Persson och Niklas Hansson. Allihop. Det är nummer 95. De har två insegrar som går till ledning. Marcus Bengtsson. Och så har vi några som kör ihop. Nummer 22, Rickard Persson. Är sist och det är han säkert inte nöjd med. Han har insegrar andra plats. Marcus Bengtsson, ska han köra fullt? Kan jagas av nummer 45, Kristoffer Engdahl.
tävlingen. 97, Benny Olsson, han blir passerad av David Andersson. Och så har vi bröda i laboratären på alla håll och kanter. Och vi har Mikael Persson punkterad Celica. Och då hände ju någonting med Kristoffer Engdahl, han blev stående. Då har vi in på tredje plats, Benny Olsson. Marcus Keir. Och Rickard Persson. Kommer ut i klä. Och det är Martin Holmberg och det är Martin Isaksen. Nu kommer de igenom första kurvan. Holmberg gör det, Isaksen gör det. Men han har också Niklas Roth med sig, sida vid sida. Martin Isaksen är snabbast fram där till, genom chikanen. Eller han var snabbast i Martin Holmberg. Då har vi de två som hade mest poäng längst fram. Även bara brödbilen som är lite överhängd. Här kommer Martin Isaksen på ytton. Jan där bor bra. Han brukar få bra fart där. Bara han inte glider ut för mycket i den lösa sanden. Och det gör han inte. Men han kommer ändå inte förbi. Och då har vi Sebastian Mattsson jagat i fatt Paul Anderberg. Då har vi lite fight i kul med. Ja, då tappar Sebastian lite igen. Och så har vi någon. Martin Holmberg, Martin Isaksen, Niklas Roth, trea, då var det Per-Erik Larsson som var lite vid sidan om där. Martin Isaksen, det kommer klockan på Martin Holmberg. Och sen väntar Niklas Roth på att de ska ställa till det så han kan köra förbi. Och så är det fight där bak i kön med, men det är fortfarande Anderberg på femte plats. Martin Isaksen, ska han kunna hitta en lucka där? Där kommer han på inåt, sida vid sida. Men Holmberg kämpar tillbaka, nu går en kvar kvar. Vem kommer få från rallyningen? Det gör Martin Holmberg med nosen före Martin Isaksen. Och sen har vi fight här bak och då är det Per-Erik Larsson. Någon kom väldigt snabbt iväg här. Och då är det väl en tjuvstart. Och då ska vi väl se var flaggan hamnar. Och det är nummer 56, Dennis Johansson. Sida vid sida med Ronny Pettersson. De två, och det är 2,5 liters här skånan. Som får vika ner sig för Ronny Pettersson. Det är en Johansson och två inträckande. Start nummer 20, Ronny Pettersson för Dennis Johansson. Och sen har vi då Christian Nilsson, Tobias Johansson.
Patrik Ahlstedt och nummer 12 Jimmy Tell. Och så tittar vi på dem längst fram. Ja, vi har fighter om tredje plats med och vi har bilar som går på tvären. Och då kommer Patrik Ahlstedt och drar nytta av det och smiter förbi upp till tredje plats. Det är Johansson har fortfarande inte kommit längre fram. Ja, det är bra med en annan plats också. Ronny Pettersson Power i ledning före Dennis Johansson, Patrik Ahlstedt, Christian Nilsson, Tobias Johansson och Jimmy Tell. Där försökte Dennis göra med varning på nummer 57, Tobias Johansson. Patrik Ahlstedt har kommit i fatt om. Nu är det tre stycken och då kommer Ahlstedt på in honom Dennis Johansson. Att Dennis slider ut lite så passar han nu och då har vi Ahlstedt på andra platsen och han har haft ledningen. Fortfarande Ronny Pettersson i ledning. Han har en 1-3 och 2-2 och Ronny Pettersson. Patrik Ahlstedt har inte gått så bra men nu tar han en andra plats bakom Ronny Pettersson. Dennis Johansson lite förbannad för att han tappar den platsen. Och blir trea. Rosberg Olsson, Jimmy Persson och Emil Bäckman är de som är längst fram. Bäckman kommer loss. Nej. Jimmy Persson i ledning före Emil Bäckman och så fattar Rosberg Olsson rätt på grejerna och kommer tillväg ordentligt. Tobias Nilsson lite för långt ner. Men det är inte färdigt. Jimmy Persson kan hålla tätt och hålla Bäckman bakom sig. Rally-tour har vi utanför banan då. Vi tog med Nilsson upp på tredje plats. BMW Björn Nilsson på fyra. Punkterad BMW. Tord Johansson femma. Och så har vi BMW Rosmar Olsson som fick bryta. Och då har vi ljudflagg här nere. Då försöker Tobias Nilsson på Bäckman. Där hittar han ingen lucka. Jimmy Persson, ska det bli en inte gång nu? Jimmy Persson i ledning. Emil Bäckman, Tobias Nilsson. Både Bäckman och Nilsson har ju mycket poäng att slå som här. Sen har vi Tobias Johansson och så har vi då BMW Björn Nilsson. Och där har vi attack, men det går inte. Det är fortfarande Tobias Nilsson på tredje plats. Bäckman håller honom bakom sig. Är det gul flagg? Visar ingen snällhet mot hitresta. Han tar den här hitsegern och så har vi fight om andra platsen. Och då ska vi se vem som kommer först över. Ja, det är vem som var första. Om det var Tobias Nilsson eller Bäckman. Och så fick Tord Johansson också lite fuklar på bilen. Och sen har vi Björn Nilsson. Sen har vi Insa. Nej, just det. Jens Olsson står på femman. Marcus Nilsson på ytter. Och då är det Tito Wallén som står på trean. Ja, det var nog inga problem med Emil Bäckman. Det var bilen som var bekymret som la. Och då blir han utdragen. Och Lennart Ek, en av pionjärerna i vår klubb, som var med och byggde den här banan en gång i tiden. Och att ni ska göra så många år, nu kör han bärgare. Lennart Ek, eldsjäl i vår klubb. Marcus Nilsson är bra med. Jens Olsson är det som tar första kurvan bäst. Och går ledning. Före Marcus Nilsson. Där är de ihop lite men han redar ut en Jens Olsson.
Och så har vi två bilar som blir stående. Det var 126 Glenn Friberg som inte får benet att driva. Och då har vi Christer Barry som blir stående. Då har vi tre bilar på tur. Som före Marcus Nilsson. Och så har vi Marcus Berg också med. Så är det gul flagg här. Och då får Marcus Nilsson passa sig så han inte försöker få någon uppkörning. Och det gör han inte. Tar det ordentligt försiktigt förbi. Vi har fortfarande någon förare kvar i bil, tror jag. Men nu ska man hjälpa Glenn Friberg ut. Det är möjligt att dörren är knycklig så han inte kommer ut. Jens Olsson i ledning. Före Marcus Nilsson. Och då har vi Glenn Friberg också ute ur bilen. Jens Olsson, Marcus Nilsson och Marcus Berg. Så är ordningen. Kurvan kvar för Jens Olsson. Och den tar en seger före Marcus Nilsson. Och det är Isaksen-bilen med Robin Svensson som går till ledning. Om man tar för bort så... Oj, och där blir han vänd. Ja, då blir det dock en svart flagg här, låter det som. Vi får se, men vi har Madeleine Persson i ledning. Madeleine Persson i ledning. Före Linus Jönsson. Som dock ska ha svart flagg. Nummer 902 på svart flagg, Linus Jönsson. Och då ska vi se om man får licenskorten och lär sig hur man gör när man får svart flagg. Madeleine Persson i ledning. Och på andra plats så har vi då Hampus Magnusson. Sen har vi Mö Gustafsson och Robin Svensson. Och då får Linus Jönsson köra åt sidan. Ska vi se om han är med på det. Robin Svensson han satsar lite med Isaksen-bilen. Madeleine Persson, ganska hotad längst fram. Med utspridat. Ja, vi låter dem köra nu. Debutanten också känna på banan när den är lite tuffare att köra, lite ojämn. Ska man också lära sig som debutant. Så vi ser vi till nästa år så känner igen de här namnen när de kommer ut och tävlar. Ja, där närmar sig Gustafsson. Och Hampus Magnussons jobb annars blir han passerad. Madeleine Persson, oerhotad ledning. Madeleine Persson, och så har Hampus Magnusson tryckt lite till på gasen och fått en liten lucka till Timmy Gustafsson. Och då har vi med flagg. Gratulerar dig, segern till mig.
Thank you.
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 Och då har vi en liten sida av detta, utan vi är med i stan.